uppgift nummer 16 eller 17. Skriv textil. En uppgift som kan lösas med hjälp av ekvationen så har vi x är därmed x plus 5. Är lika med 25. Okej, okay. Så skulle jag kunna tänka så här. R är 5 år äldre än Abdi. Tillsammans är de 25 år. Hur gamla är de? Det är till exempel. Det finns massor ni kan använda naturligtvis. Kostnaden på en vara är 5 mer än den andra till exempel. 5 mer kronor än den andra. Tillsammans är 25 kronor. Det kan ni göra det också. I er bok så har de använt i en klass med 25 elever är antalet flickor 5 mer än antalet pojkar. Hur många pojkar finns det i klassen? Det är bra också. Hur gamla är de? Det är bra också.